Men helt ærligt, Birgitta, är det inte ganska sött med den här ischokladen ovanpå? Ischoklad? Jag ska säga dig att är det något de är noga med så är det att använda mycket hög kvalitet på choklad. Men tänk dig ett lager med vaniljsås, var inte det toppen? Vi svenskar, vi tycker väldigt mycket om saker och ting, typ kladdkaka. Ja. Som är så här som är, ja, jag brukar kalla det för slicka fatet mentaliteten. Kan jag få en skål med kladdkakesmet, tack. Och särskilt kladdkakesmet. Så därför har vi har lite svårt för sånt här alltså. Mm. Man kanske kan få dem mojsta till den lite. Hade jag vetat det här så tror jag banne mig inte jag hade gått med dig på särskilt kaféet. Mm. Vad det? Smakar det? Ja, men nu är du lite i kladdkakeköret. Ja! Mm. Det är ju det. Här är toppen. Hörru, du, jag tror faktiskt att min 10-åriga Alexander han hade uppfört sig bättre i det här sammanhanget. Ouch.